Jag heter Anna Sjöberg och jag har typ 1 diabetes. Jag vill göra det enklare att leva med diabetes och har därför utvecklat underkläder med integrerade fickor. Och där ska man bära det som alltid behöver med sig som diabetiker. Insulinpump, insulinpenna, socker, mobiltelefon, ja, ni vet allt. Och det här är också för att slippa ha den här midjeväskan eller den andra lilla väskan med sig. Utan man kan gå ut och vara bara helt fri. Jag började med att utveckla trosor med ficka för att kunna sova ostörd av min insulinpump. Och det gjorde att jag inte fastnade i slangen, jag kunde gå upp på nätterna utan att pumpen föll iväg. Jag utvecklade sedan linnen för att göra det enklare på dagtid att komma åt pumpen. Och i början så trodde jag att jag bara behövde ha min insulinpump där. Men sen kom jag på att det är så mycket mer man behöver med sig. Så jag har blodsockermätare, scanner, jag har telefon, jag har socker. Jag har också gjort dem så stora att man kan ha insulinpenna där. Så var det här med sommaren och bad och insulinpump. Det är ju inte enkelt. Så jag bestämde mig för att ta fram en bikini med ficka. Och det gör ju möjligt för mig att bada med min vattentäta insulinpump. Och har man inte vattentät pump så går det ju jätteenkelt att koppla ur infusionssättet och förvara pumpen, skydda den från sol och värme medan man badar och så bara hoppa i dem när man kommer upp. När jag har utvecklat produkterna så har jag velat ha fickor där man inte kan tappa någonting. Så alla fickor går att stänga med ett lock. Det är också viktigt att slangen ska vara på insidan av plagget så att man inte kan fastna och dra ut infusionssättet. Och sen har jag också tänkt mycket på det här med hur kroppen är skapt så att inte fickorna och sakerna ska skava när man har på sig dem eller att pumpen ska ramla omkring. Och då har jag placerat fickorna så att det liksom är där kroppen är skapt, där det passar bra så man inte blir störd av dem.